byggt i vänster, frågetecken. Det kan få vara sådana här vanliga höskor som är med i kartan, oklart. Only squad 6 is going to attack, you're gonna build a FOB, so then rest of you can det attack. Det är lite sådana överallt på den här. Keep defending for now, please. Exakt. Ja, precis. Vi vill att du kör här. Ja, vi ska åka förbi Moomarker. Men vi behöver inte slicka det, utan vi kan hålla oss lite grann. Lite på avstånd. Jävla terrär, fucking terrär. Hatar terrär. Vill du att jag börjar eller ska jag sitta kvar i? Ja, du kan sitta av dem nu. Får du röra på benen lite om du hittar något. Ja. Ja. Jag halt. Så, avslutning. Men tack, blir ledig så kan jag bita på en av er, så jag gör det då. We got a full squad heading in for hilltop. How's the squad one, enemy lav from your east. We're fine. Lav markerad, lav markerad. I'm in the hab. Jag gör min latt redo. Bravo, bravo, bravo. East, northeast, northeast, sorry. På bravo. Roger. Men det är bara tjuta, eller? Jag har inget. Är det tomt där? Jag vet inte, han åker här nu, tror jag. Han åkte förbi där, han åker nordväst från Pavlo. Ja, ut på vägen och följa han. Vperjöd, еще чуть-чуть и они посыпятся! Rätt. Fyr framför. Fyr rakt framför. Över Charlie Mark. Sådär ja. Nu har de kontakt där. Jag åker förbi 4 så att han inte kan. Nej. 4 framför. Ingen skada igen. Nej, friendly. Friendly. Vi rullar vidare, höger eller vänster? Höger. Nej, han sköt inget. Allt. Det borde kunna komma en till. Jag kan rulla höger. Du, en gång, men han hade ingen chans för det. Han är en LAV down. På Pavlo. De börjar komma nu, men vi kappar nu i alla fall sådär. Right. Which squad is en till markerad. Söder om Pavlos. Stämmer det? Silva kan konfirma. Squad 7, we are not capable of holding without ammo. We need ammo. Jag kan se man... Nej, jag blev mördad. Det var en här. Bravo i Falls, jag tyckte jag såg något. Squad 8 is going to Trainbridge. Ja, vi åker ner mot lavmarkering. Ja, lavmarkering är längre sydväst. Enemy south of Pavlov. LAV just like first. Laven ska ha tryckt västerut, släppt av massa folk så det är inför där. Enemy squad, west of Pavlov. Near our hub. Enemy recon car, gas station. Jag ser inte någonting. Jag är fortfarande kvar här. Håll. Backa lite. Second enemy lav down. Vi behöver ammo. Ja, we are rushing for train. Yes, just sneak three guys into train bridge and we will cap it afterwards. Cassette all empty.
Jag har ingen material någonstans på hela kartan att göra någonting med. Det var nyss ett bråk i command. Det finns lodges i main om du vill att du ska ta ner dem. Du kan spränga med AP annars också. IMBT markerad norr om oss. Den kan kanske redan. Fyra, ja, då sprängs. Kommer han nog ner. Vi behöver ammunition på den andra tanken. Eller BTR. Ja, då gör ni RTB. Ska vi hänga med också så att stanna ihop? Ska jag se om jag kan försöka tanken då kanske? Då har jag fått train. Det kommer nog bli typ en neutral. Kanske. Där har vi radio. Radio på Bravo. Kan markera. Den är på bleed. Är han utskjuten? Ja, jag kan köra upp på ett bättre ställe på mer avstånd. Här är det Pavel och Gap looking. Är den där MBT'en med accurate eller är det dåligt? Ja, ingen konfirmation på det just nu. Jättemycket blåbär runt om inte annat. Jag tror jag har han faktiskt, ja, han är här. Hur ser ut man frosttoken? Vi har 50% HE, 25% armor piercing. Jag funderar på efter då att vi åker upp i dem också så att vi håller oss tillsammans. Is that luck or skills? Vi skulle kunna åka förbi gas station på väg på RTB. Så att den är sidstornet på den. Momentum guys. Momentum. It's about momentum. Radio borta. Rulla. Skulle upp mot armor också då? Vi rullar gas station och sen gör vi RTB. Den är död av dem, så det är nog bara en kvar. Ja, rulla förbi gas station och sen har vi RTB. Han ryker hårt nu. Där kommer en drönare som helst. Det börjar nog bara mer ammo. Okej, alla... Den är on man nu, den brinner. Lurike kraftigt. Hang with the crew, man. Enemy logic coming to gas from the south. MBT'n är tom här på kärl attack. Kör upp, kör höger här. Det kommer en logi ute på fältet här. Så vi håller oss här ute. Och så bryter vi in mot gas nu. Rakt norr. Då ska vi åka på lodgen, jag tänker. Snyggt, en gång till vandet där, ja. Jag rullar, jag får se om vi kan hitta den här lodgen. Ja. Men jag håller mig på avstånd, för de har säkert någon vattenlag. Ja, det är massa inf kvar nere i skogen här. Nej. Håll. Jag har lodgen. Ask if somebody wants to take a helicopter and let it resources. This is one of those rare cases. Zero on the Iraqian. Och något mer till vantan så ligger de där fjärmen. Tror bara ett ammo från Logi. Så jag kan springa tanken. Ska bara kolla ett varv här. Jag kan köra ner upp till VAMP där och kolla på andra sidan, då ligger säkert folk där också. Ja, rulla förbi dem. Ja. Enemy lodges out of gas, dead, and a lot of inf. Så här, bryt höger här så åker vi rätt igenom dem. In på gas och sen fortsätter vi norrut på väg till RTB. Och förbi dem, ut i vägen också. Kommer det fyra helikopter? Håll. Backa. Backa. Han kommer att bli så jävla ledsen nu. Japp, stopp. Så, död. Vi rullar lite. Snyggt.
Let me grab some. Please. En annan fick thank den. You, thank you, go, go, go. MTR, ser du nu dock? Ja. Ska vi kolla om andra behöver ammo också, eller rullar vi bara förbi? You guys need ammo? Do you need ammo, guys? Ammo? Yes, no? Good. Ammo? Nah, very good, very good. Check. Då antar vi RTB, eller? Ja, det är lagom. Ja. Ja, det är fan vad snyggt vi gjort det. Yes, that's some health, I got. Bättre än hundan, kan man säga. Du, vi skiter i RTB. De kappar gas. Vi kommer inte hinna tillbaks. Alltså, vi kommer vinna matchen innan. Ja. Så vi kan lika gärna slut på allt vi har här nere. Ja. Vi kommer vinna matchen alldeles strax, så vi struntar här till B. Vi ger slut på det vi har. Okej. Okay, okay. Fyra fram. The power of BTR. Yes, och vi gör dem en gång till.